Ja, i föreläsning 1 så var det tre saker vi kikade på. Först så definierade vi en fluid där vi sa att skjutningskrafter skapar flöde. Därmed har man ett rätt block. Låt oss säga att det här är något material och man utsätter det här rätblocket för en skjutningskraft, så kommer det här rätblocket att deformeras kontinuerligt och också börja flöda. Sedan gick vi vidare och pratade om stillastående fluider. Där såg vi att för att fluiden inte ska bara strömma måste skjutningskrafterna vara lika med noll. Och tryckvariationer kan endast uppstå i den koordinaten som gravitationen verkar i. Det här är alltså hydrostatiken, där tryckskillnaden är lika med rho g gånger lilla h här, som det här är höjden. Det här är alltså ett fluid som inte strömmar, och det här är då en balans mellan gravitation och tryck. Och till slut så använder vi oss av hydrostatiken för att mäta hydrostatiskt tryck. Till exempel i en behållare så kan man då koppla in ett rör. Det här röret som är väldigt smalt innehåller en annan fluid, till exempel olja, som har en viss densitet, och behållaren innehåller en fluid som till exempel vatten. Och då kan man mäta trycket till punkt A genom att veta trycket utanför och höjdskillnaden på pelaren. Då blir tryckskillnaden G H rå vatten minus rå olja. Så det här har vi jobbat med än så länge i föreläsning 1. Nu i föreläsning 2 så ska vi börja behandla strömmande medier, alltså en fluid som flödar. Och det är ju så att fluid står sällan still. Det är ju alltid så att den rör på sig. Det finns alltid någon skjutningskraft. Och vi ska börja med att prata om kinematiken, alltså hur en fluids hastighet och acceleration beskrivs i tid och rum. Och om vi tittar på den kinematiken som ni lärde er från mekanik, har man ändå en kropp eller en partikel. Det här är då en vektor, lägevektor R. Och den här kroppen kan ju ha en viss bana som den följer. Och då var helt enkelt hastigheten definierat som tidsderivatan av lägesvektorn. Och accelerationen var definierat som tidsderivatan av hastigheten. I strömningsmekaniken är det inte riktigt så enkelt, eftersom vi inte har en partikel utan vi har en kontinuum av fluidpartiklar. Och då är det svårt att hålla reda på allihopa. Så att vi ska titta i den här föreläsningen på hur vi tar fram en hastighet och en acceleration för en fluid.